Hej och välkommen till vår sändning med anledning av Telias satsning i Spotify. Ja, Spotify tar in Telia som delägare och köper 1,4% av aktierna i musiktjänsten för motsvarande 952 miljoner kronor. Thomas Heath, varför gör Telia det här? Ja, Telias grundaffär är ju att driva telenät, men man har också sagt att man vill ta sig in på de här nya områdena med tjänster och internetbaserade tjänster. Mm. Telias vd Johan Dennelind säger att de ska starta nya samarbeten. Vad skulle det kunna vara? Ja, det handlar om att man vill vara relevant i en bredare kontext, inte bara drifta nätet och den här kabeln man har hem eller den här mobilmasten som telefonen kopplar till, utan att man vill vara där kunderna är. Och det är det man signalerar. Och här finns det också en fråga om varumärke och marknadsföring, att man uppfattas som relevant även om pengarna som Telia tjänar kanske fortsatt är från själva abonnemangen. Mm. Pengarna som de tjänar, säger, finns det annat Telia borde lägga den här miljarden på, tycker du? Ja, från ett finansiellt perspektiv så måste man ändå ifrågasätta varför Telia måste vara delägare för att samarbeta med Spotify. De har haft båda bolagen ett samarbete nu under en 5 år ungefär som har varit väldigt lyckat. Varför man måste ta sig till delägarskap är inte helt tydligt. Det blir heller inte en jättestor del av Telia. Man tar lite storheter, så kan man säga att ja, det här är ungefär 1 miljard då i värde man investerar för Telia. Telias börsvärde är ungefär 210-220 miljarder. Så det här blir ju knappt 0,5% av Telia när vi bryter isär Telia. Och så sett får man säga att även om Spotify har varit och är en fantastisk utveckling, så kommer det kanske inte skifta allting för Telia. Det är fortfarande litet i Telias sammanhang. Mm. Tycker du att operatörer som Telia ska äga tjänster? Ja, det är inte självklart. Jag tror för vår del så ser vi nog att fokus gärna får vara på grundaffären, att driva telenät på ett rationellt och bra sätt och så att säga hålla i slantarna då. Mindre såna här affärer kan vara rimliga i den mån det hjälper att skapa ett bättre samarbete. I det här fallet så känns det kanske inte uppenbart. Mm. Igår fick vi veta att Apple startar en konkurrerande streamingtjänst. Tycker du att Telia borde vara lite orolig här med tanke på sin investering här? Nej, jag tror inte man behöver vara så orolig för Spotify. Det är ju en fantastisk produkt, en fantastisk tjänst. Och det finns en enorm tillväxt framöver på strömmad musik. Sverige kanske man kan uppfatta som att alla redan har den här tjänsten, men så ser det inte ut globalt. Därmed inte sagt att Apple inte är en formidabel konkurrent. Det är de absolut. Mm. Tack så mycket för att du kom hit. Och det var allt från oss just nu. Tack för att du har tittat, och på återseende.